Hej, idag tänkte jag att vi skulle snacka lite brandvarnare. Vi har rätt så många olika varianter så jag vill bara hjälpa er urskilja dem. Den absolut enklaste vi har, det är den absolut enklaste man kan få. Du får med både batteri och skruvfäste till denna. Batteriet är såklart ett klassiskt 9 volts batteri och det är en singlepack. Den är så basic som det finns och den funkar hur bra som helst. Steget upp efter denna här hade ju varit den här varianten och det är egentligen samma sak fast ett tvåpack. Du får fortfarande med 9 volts batteri och du får också med skruvfästen om du vill skruva upp den i taket och det är egentligen bara ett tvåpack på den där. Nu kommer vi till de som skiljer sig åt lite. Vi har ju den här stora varianten, den kostar lite mer. Skillnaden med den här, och det står att den heter trådlös, och det är för att den ena brandvarnaren pratar med den andra trådlöst. Så om den ena skulle utlösas av någon anledning så skulle den andra också göra det. Så om du har dem i olika rum så kommer de fortfarande att fungera båda två. Då har du ett 9 volts batteri som följer med till själva brandvarnarfunktionen. Och sen har du dubbla batteri som följer med till just den här radiolänken mellan dem. Men de följer också med. Samma som skruvfäste, allting följer med. Sen har vi en brandvarnare som sticker ut och det är den här från Cleveri. Det här är en smart brandvarnare, vilket betyder att du kopplar upp den med hjälp av wifi till en app. Och om du inte är hemma så kan du då fortfarande få en notis på telefonen i appen om den skulle utlösa. Du kan också få den till att kopplas med andra smarta enheter som till exempel lampor, att de börjar blinka när den går igång. Så att det funkar sömlöst, det funkar sjukt bra faktiskt. Här får du också med batteri och fästen. Är det så att man inte vill skruva i till exempel tak och liknande så finns det faktiskt en här enkelt magnetfäste. Den är egentligen, du får två magnetiska plattor som är självhäftande som du då häftar en på brandvarnaren och en i taket. Och så är de då magnetiska till varandra. Och då slipper du skruva och hålla på med just den biten. Det funkar sjukt smidigt. Och det var lite enkelt om våra brandvarnare. Jag hoppas detta var informativt. Ni kan alltid besöka våra butiker om ni har några frågor. Jag tackar för mig. Prenumerera om ni vill se mer och kommentera vad ni vill se. Så ses vi en annan gång. Ha det bra!